7 är klockan, det är tisdag och nu är det Martina, Jörgen och gissa vem som är tillbaka. Efter lång bortavaro, Nor El Refai. Välkommen hit. Ja, här är jag. Tackar, tackar. Välkommen tillbaka. Hur känns tack, det? Tack, det känns underbart. Ja, det var länge sedan. Det var länge sedan, ja, det känns det. Som att komma hem. Ja, det känns det. Som att få hem dig. Jag älskar det här jobbet. Jag har saknat det jättemycket. Du, det känns som att man har så många frågor till dig. För att det var länge sedan vi såg och du har haft ett jag litet svarar gig. Jag svarar på allt. Ja. Så bara, spännande, spännande. Vi måste ju kolla av hur du har haft det senaste veckorna. Eller vad det är. Ja. Du har varit ute på en jättegrej. Mm. Super. Eller du får inte prata om det. Det är locket på. Nej, nu. Jag får inte. Precis. Hur var det bakom kulisserna? Jag vill veta allt. Tala med om det. Vi går in i en uppdraggranskningsfas och kollar av. Nej, men vi är jätteglada att du är här. Det ska bli så himla mysigt att få hänga med dig. Ja, dito. Jätteglad. Hela morgonen. Jörgen, vad kul också att se dig inte där Martina sitter. Nej, just det. Just det. Loose situation. Ja, loose. Sitter bakom en sån här laptop och bara plötsligt kan jag säga något helt out of the blue. Ja. Behöver inte ta någon ansvar. Det är väldigt barnsligt att sitta på den här sidan. Är det det? Ja, jag känner det. Gud, det låter ju underbart. Ja. Och livsfarligt. Ja, jag vet inte vad. Kanske mest blir tyst bara. Ja, hoppas inte. Nej. Eftersom vi inte vill ha en pinsam tystnad tar vi in Karo också. Ja, det så att är inte alltid bra. Det blir dumt, Karo. Ja. Hej på er. Hej. Hej. Hej! Välkommen in, hur mår du? Tack, jo jag mår bra. Du, vad sitter du på för nyheter idag då? Jo, det ska handla om ytterligare en granskning av det omdiskuterade romregistret, men först om en stor satsning på skolan. Färre elever per lågstadieklass, fler speciallärare och fler lågstadielärare. Ja, där ska regeringen satsa 2,3 miljarder kronor per år på. Det är regeringens största satsning i vårbudgeten och det ska presenteras senare idag, det skriver Dagens Nyheter. Kommunerna ska själva få bestämma om de vill ha fler lärare i klassrummet eller fler halvklasstimmar eller fler speciallärare. Nu ska justitieombudsmannen granska Skånepolisens olagliga romregister. JO vill utreda vem eller vilka inom polisen som är ansvariga för registreringen. Utrikes, Kina fortsätter att leta efter det försvunna malaysiska flygplanet som försvann i fredags mellan Kuala Lumpur och Peking. Och nu sätter de in 10 satelliter att leta efter det och de söker mest vid Malackasundet vid Malaysias västkust. Nu är en majoritet av de svenska gymnasietjejerna vaccinerade mot livmoderhalscancer. Men de flesta tar sånt här HPV-vaccin först efter att de haft sex första gången. Och då kan de redan ha fått viruset. Det visar en ny studie från Uppsala universitet. Det var morgonens första Petro Nyheter. Vi är tillbaka igen om en halvtimme. Morgonpasset i P3. Älskar.
Shakira och Rihanna med Can't Remember to Forget You i morgonpasset i P3. 6:07 och ja, alltså, förutom att det var så himla länge sedan du var här, Nor, så är man ju såklart nyfiken på hur du har haft det. Eller om du har hämtat dig. Jag har hämtat mig. Jag har sovit i 2 dagar. Hör du det? Så att nu är jag hämtad. Du åkte hem och kraschade bara. Ja, vad skönt. Hur var det? Hur är det? Jo, men vi vet ju bara hur det är att sitta i tv-soffan och dippa chips när det är Melodifestival. Ja, skrik, vi vet ju ingenting om hur det är på andra sidan. Nej. Men alltså, det är så sjukt. Det är som att jag inte minns någonting. Är det? Så, men det är för att jag inte har hunnit sammanfatta för att jag har bara sovit i 2 dagar. Men, nej, men det har varit kul. Jätteroligt. Mm. Och väldigt, väldigt intensivt. Och fan vad man jobbar hela tiden. Ja. Reser och jobbar. Reser och jobbar, ja. Verkar det som. Och sen är man ner ju på arenan hela tiden. Så att det är liksom inte så att man... Åh, nu är vi över, vad spännande. Kan man liksom ägna sig åt lite backkoppling? Och inget det är, sånt? Nej, utan det är bara arena hela tiden. Ah, okay. Ta in stadens historia på stadsvandringar och ner gruvor och sånt. Ja, nej, tyvärr inget sånt. Nej. Inget sånt. Nej. Men det har ju varit, ni vet ju hur kul Anders är. Det var roligt att umgås med honom. Mm. Ja. Jaha, spännande. Men det är lite som när vi satt i Musikhjälpen. Alltså, ja, att det blir en bubbla. Det är en bubbla och liksom det är ändå precis, och det går fort samtidigt som det känns att man har varit där i 2 år. Ja, liksom. Ja, men jag fattar. Och sen så kommer det komma långt senare att man är så här, ja, så var det. Mm, exakt. Och man minns bara allt det härliga efter en stund. Mm. Så är det ju. Jag hade ju en med mig en liten tjej där 2 gånger. Alltså, hon är ju... Det är ju något jag kommer minnas. Ja, det förstår jag. Hon gjorde ganska stort intryck på många, ja. Får man ändå säga. Det får man säga. Ja. Mm. Ja, men roligt, det är skönt att du är här. Kändes det okej att kliva upp i morse? Det kändes helt fantastiskt underbart att kliva upp i morse. Efter 2 dagars sömn. Ja, precis. Nej, bara. Men på riktigt, upp och jobba igen. Nej, men det är kul att vara här. Det är så fantastiskt. Jag älskar det här jobbet när man är, liksom, så är man klar 10:00. Ja, det är ju alltså, lyxigt. Finns ju inget bättre. Nej, det är ganska skönt ni faktiskt. Ni fattar inte vad ni missar där ute. Nej, ja. Prova faktiskt. Det här. Jörgen, gick det bra att vakna i morse? Det gjorde det faktiskt. Surrade den där grejen under din madrass? Ja, det gjorde det. Han har ju en jättekonstig veckaklocka, berättade han igår. Han har ju en vibrerande grej. Ja. Under en madrassen. En vibrator, som vi säger. Ja, den är skarp. Jaså, vad är... Vart den ligger. Jag älskar att du blir så fnissig. Ja, den är vad den är. Alltså. Ja, den, ja. Och det fungerar. Det gör sitt jobb. Ja, verkligen. Ja. Och kombinerar ju den med stark ljud. Under madrassen. Det är som prinsessan på ärten, att du ändå känner den. Fast den är liksom ja, under. Men den skakar hela sängen. Liksom, så att den, ja, det funkar ju. Ja, det funkar. Du här. Ja, jag stack hem igår. Var ju ganska trött efter gårdagens sändning. Det brukar man ju vara. Det är ju den man slutar 10. Man är ändå ganska trött. Ja. Hela dagen färgs av det. Jag stack hem till min studio. Och man har en liten stund och gjorde en låt. Alltså. En hel låt från blev du inspirerad? Ja. Gud. Jag är inspirerad av Melodifestivalen. Nya låtar. Som många låtar. Ja. Eller har sänt radion hela dag. Låtar, det är någonting. Ja, just det. Ja. Hit music. Herregud. Ja, det var faktiskt, gav mig på det här med rap igen. Och... Oj, oj, oj. Men har gud vad det här låter spännande. Slänger mig med så här, som om jag är gammal rappare. Ja, det låter ju så nu. Vad har du för bakgrund egentligen, Jörgen? Nej, jag vill inte prata om den. Okej. Okay. Som alla bra rappare. Men du har haft en tuff uppväxt, förstår vi ju. Ja, det har varit mycket street fights. Den måste behandlas hela tiden så att den inte förstör inifrån. Så. Men har du med dig då ett klipp som vi ska få höra idag från den här låten? Ja, men ni kan få höra den. Det är ganska pinsam, känner jag. Alltså, ju mer du pratar, desto mer vill jag höra. Känner alltså, jag lämnar ut liksom en ganska destruktiv relation jag har haft. Oj! I den här låten. Alltså, jag blir mer och mer spännande. Ja. Nej, men kanske. Vi får se om vi kan plocka fram det. Och det här med att du säger att du åkte hem och satte dig i studion. Ja. Är det att du har en riktig studio hemma? Jag har äntligen fått inrätt en studio hemma. Det, alltså, det som låter ju oerhört lyxigt. Jag har en avancerad mic vid min dator. Nej, precis. Det är ett rum liksom. Va? Som bara är till sant? För det här. Ja. Det låter ju väldigt flashigt. Mm, det är väldigt trångt och litet. Ah, så, okay. Men det är dyrt. Ja. Ja. Det är alltid något. Så att, det är ett riktigt favoritrum. Alltid när man sitter in så tittar man på sina dyra grejer och tänker, fan, nu har jag det här. Nu har jag en studio. Nu måste jag göra en låt. Ja, då kommer piskan direkt. Ja, just det. Jag har lagt ner jättemycket pengar. Ja, så att nu kan det kanske komma. Vi pratade ju lite igår om att skicka in de här okända bidragen i Melodifestivalen. Ja, just det. Just det. Ja, men du kommer att vara ett av dem. Ja, ja just det. Exakt. Vi var inne på det här med att vi det saknar fler liksom, okända. Nya låtskrivare pratade vi om. Mm. In med fler nya. Nu kommer Jörgen kanske vara...
Precis, nästa stora som var det det som inspirerade dig? Ja, man kan ju någonstans förstå när man har en sån som Fredrik Kempe där man vet att fem av hans låtar kommer gå till final. Ja, eller det är ganska lätt att ta honom. Liksom. Men att han är tvungen att vara med också i låtarna. För han körar väl i någon låt. Tvungen. Ja, nej, han är inte han bara, tvungen. Men han kände att så här, jag har inte nog att göra. Jag är med här. Ja, rastlös. Ja. Bara sitta stilla i green room. Vinkel boring. Fem gånger bara i kameran. Det är roligare att vara med och sjunga. Ja. Gud, vad imponerande att du åker hem efter sändning och skriver en låt. Det var lite skrytläge. Ja, det var det verkligen. Det blev ju klar också. Oftast gör man bara någon slags skiss. Och så. Nej, men ofta, oftast gör man inte detta överhuvudtaget. Jag åkte hem och sov jättedjupt. Det är liksom på den nivån. Det var så här, ska jag sova, se någon trist 50:e avsnittet av en tv-serie. Ja. Eller en låt. Ja. Jag gör lite hit music. Jag såg 50:e avsnittet av en tv-serie och sov. Jaha, vilken då? Får man säga sånt? Eller? Nej, jag vågar inte det nu. Jag kan säga det off här sen. Jag vet inte, vi måste prata ihop oss. Ni vet. Det går ju privat också. I låtarna här. Cleo, Kristina, Amparo och Broken Tipsy med Kär och galen. Petri. Jag ska in med en önskelåtsönskare här. Det är Hanna från Norrtälje. Hallå Hanna. Hej, hej. Hej, hej. God morgon. Hej. Hur mår du? Jag mår bra, lite trött. Alltså. Men glad. Väckte vi dig? Ja. Var det vi som väckte dig, Hanna? Ja.
Ja, förlåt. Ja. Svar ja. Men det kan ju vara skönt att komma upp. Ja, det finns, just det, du missar inte dagen. Ja. Det finns som att göra. Jag tänker lite så positivt. Vad ska du göra idag, Hanna? Idag så ska jag... Oj, jag har inte börjat tänka på det än. Men vad lever du för liv som inte behöver tänka på vad du ska göra idag? Vi får se alltså, vad dagen jag ger. Jag har ett ganska fantastiskt jobb där jag oftast inte behöver börja innan klockan 10. Vad är det för jobb? Omsorgen. Jaha, okej. Okay. Det är lite sena kvällar istället då. Men det kan vara värt det. Då förstår jag varför du inte... är uppe vid den här tiden. Då är du har lite mer sovmorgon. Ja, precis. Mm. Okej, okay, men du ska jobba sen då, eller? Nej, det ska jag inte. Jag ska iväg till Arlanda faktiskt. Jaha. Du, vad väldigt. Man måste dra ur dig allting. Mm. Vart ska du då? Nej, jag ska ingenstans. Jag ska möta upp någon som kommer tillbaka hem. Okej. Okay. Ja, men vilken glad dag då, anar man ju. Mm. Plus att jag får prata med er. Så men alltså, lyssnar du då på morgonpasset i efterhand, så att säga? Ja, det brukar jag göra. Ja. Jag brukar alltid ladda ner podden och så där, och så lyssnar jag under timmar. Ja, just det. Ja, du har ju skrivit väldigt, väldigt fint om hur vi får vara med dig hela tiden och genom allt möjligt i livet. Mm. Det var ju väldigt smickrande, måste jag säga. När man du läste målar ditt... ju i motiveringen upp. En liten bild inledningsvis att du sitter på en guppande brygga i den enligt dig första riktiga vårsolen. Man får ju en väldigt härlig miljö. Det är roligt att alla vi får plats i din ficka. Ja. Ja, men det är ju det som är så fantastiskt med radio. Ja. Ja, det är verkligen jättefint. När var det här som du plötsligt fick de här insikterna som du har skrivit om? Var det ganska nyligen då? Och det här var ju i söndags tror jag som jag gått på den här bryggan när det var så himla fint väder. Mm. Men jag har tänkt på det innan också. Alltså, ni har gjort olika saker och överallt har ni varit med. Liksom. Jag kommer ihåg någon gång när jag var och jobbade på Island och stod och skrev ut en laggård full med kobajs och så lyssnade jag på era pods liksom, och så kändes det som att ni var där med mig. Även då. Ja. Alltså sånt där får jag lite rysningar på armarna av faktiskt. Det där är väldigt viktigt för oss att höra att vi får vara med verkligen på allt möjligt och överallt i världen. Skithäftigt. Passa med allt. Passa med kobajs, passar i vårsol. Ja. Underbart. Ja, det blir vi väldigt glada för. Du vill önska låten till din kompis som kommer hem, va? Nej, det är till min flickvän faktiskt. Jaha, är det din flickvän som kommer hem idag? Ja. Gud. Ja. Jag känner att jag... länge har varit borta. Ja. Det kommer bli ett sånt där som den där reklamen. Man får inte säga vilket varumärke det är. Men när ni möts på flygplatsen. Ja, just det. Hur länge har hon varit borta, Hanna? I 5 månader. Nej, men kära någon! Vilket återseende! Ja, men jag har träffat henne under tiden. Fast nu kommer hon hem. Flyttar hem. Liksom. Ja, men vilken superspeciell dag. Nu är vi glada att vi får vara med dig den här dagen. Ja. Häftigt. Vad är det för låt då? Det är The Cave med Mumford & Sons. Du, lycka till, eller vad man ska säga. Spännande dag. Tack. Ha det bra, Hanna. Detsamma. Hej då. Hej då. Hej, hej. Hej.
Manfred & Sons med The Cave. Det var en önskelåt och det var Hanna från Norrtälje som önskade till sin tjej som kommer hem idag efter 5 månader borta. Mm. Vi ser hur de springer mot varandra i slow motion på Arlanda. Ja, vi blundar och tittar inåt och ser en scen. Då ser vi det. Mm. Hanna hade varit inne på vår hemsida sverigesradio.se/p3. Det är väl så man gör? Ja, det är så man gör. Det finns ett enda sätt och det är att fylla i det där formuläret som ligger på hemsidan och heter Önska en låt. Mm. Det är inga konstigheter med det. Det är inte så lätt som det låter, men ja, alltså, lycka till. Du har försökt misslyckats flera gånger, eller? Ja, jag märker ju också att det är många efter alla dessa år som försöker sig på andra vägar. Jag vet. Ja. Det är spännande. Så då tänker jag, det är inte så lätt det där att fylla i formuläret kanske, eftersom folk är så här: hallå, jag smsar. Jag vill ha den här låten. Ja. Nej, det är sant. Så att, men det finns bara det sättet. Ja. Det är Sveriges Radios webbplats man går till. Så är det. Det andra dagen i rad nu som vi och väldigt många andra, antar jag, för det här är en nyhet som dominerar, pratar om det här planet som har försvunnit. Ja, nej men gud, och så skrattade jag lite. Det är fruktansvärt. Ja, det är det ju. Man kan inte låta bli som den fucked up komikern man är att börja liksom, det är inte konstigt att ett flygplan kan försvinna. Att ett flygplan kan försvinna. Ja. Det är ganska stort liksom. Det är ju lite stort. Ja, det är just det som gör att jag får rysningar och inte vill läsa om det, fast inte kan låta bli att läsa allt jag kommer över om. För det är så märkligt, det är så här, ja men det har ju gått flera dagar och de bara, nej, jag har inte sett något, ingenting, har inte hittat det. Det är helt borta. Ja. Det känns som att det kan bara vara på en viss... Alltså, vad skulle du kunna ha tagit vägen? Det måste ju ha liksom... Jag tänker havet, tänker jag. Ja, jag tänker också havet. Även om vi nu det här under låten... kan flyga runt någonstans. Jag har spekulerat mycket över om det kan ha åkt uppåt eller cirkulerar. Ja. Men det, nej. Jag tänkte ju direkt på Bermuda-triangeln liksom, och den här grejen när det är så att det försvinner plan och vi har flygplan och... Sugs exakt ner i havet. Ja. Bara, och men, stora fartyg och sånt. Ja, precis. På ett visst område. Men de var inte där. Det här var helt ny Bermuda-triangel. Men det kan ju finnas fler, Kalle. Ja. Kan det finnas fler? Det vet vi ju inte. Ja. Som bara... Men jag pratade lite igår om det här med att sugas ut i rymden. Ja. Alltså, det är ju också det är ju ännu läskigare alternativ, tycker jag. Då när man säger sugas ut i rymden, då talar vi om aliens? Nej, eller jag tänker att man har fel på höjdmetern och bara drar uppåt tills det knakar. Liksom, i men inte och ut i bara... rymden. Come on. Nej, det tål ju inte ett plan. Men, vad händer då? Nej, men alltså, vi har ju tyngdlag. Alltså, vi kan inte flyga ovanför. Den kommer ju att falla ner. Men nu tyngdlagen, det trotsar de ju redan. Den har de ju redan satt i spel. Den har satt i spel sedan länge. Det var sedan de lyfte. Smartass, tidigt på morgonen. Den kommer ju att trilla ner. Den kommer ju inte liksom att... Och nu lättar vi väg upp i rymden och det är lite min skräck om man sitter på ett plan att de så här fel på höjdmätaren och bara fan vi ska högre och så kör de är din skräck och plötsligt ser du jorden som en liten knapp. Sitta neråt bara. Jag tycker jag ser en krökning vid horisonten. Alla andra är livrädda för att åka för fort neråt. Jörgen bara, inte upp! Både och, alltså. Jag är rädd för allt. Det är därför det blir så läskigt med planet. Ja, jag är bara rädd att planet ska landa, att de ska hitta upp det någonstans. Där man bara, nej, inte där, att den har liksom trillat på något. Vad skulle det vara? Ja, jag vet inte, min balkong eller någonting. Ja, just det. Det att borde det ju du ha märkt, tänker man. Men du har ju inte varit hemma på så länge.
Imagine Dragons med Dreamens. Nu ska vi in med Karo här och Petra Nyheter. Är du med, Karo? Jag är med. Ja, perfekt. Då tar du över bara. Yes. Nej, nu handlar det om fejkade hockeykonton och så om en Justin Bieber-bluff. Men vi börjar med det försvunna flygplanet. Sökandet efter det malaysiska flygplanet som försvann i fredags mellan Kuala Lumpur och Peking fortsätter. Nu sätter Kina in 10 satelliter att leta efter det. Och de söker mest vid Malackasundet vid Malaysias västkust. Nu om en Bieber-bluff. Ja, en norrman ångrar nog att han sa att han ägde rättigheterna till att arrangera Justin Biebers konserter i Skandinavien. Nu blir han dömd till fängelse i USA. Vår reporter Daniel Klar vet mer om det här. 22-åringen från Norge fick en kille i USA att investera nästan 7 miljoner kronor på att ordna Justin Bieber-konserter i Skandinavien. Det var bara ett problem. Norrmannen hade aldrig några rättigheter till det här. Och nu har en domstol i USA bestämt att 22-åringen ska sitta 11 år i fängelse och också betala tillbaka de här pengarna till killen i USA. Och som en stor skolsatsning, färre elever i varje lågstadieklass, fler speciallärare och fler lågstadielärare. Ja, där ska regeringen satsa 2,3 miljarder kronor per år på, det skriver Dagens Nyheter. Kommunerna ska själva få bestämma om de vill ha fler lärare i klassrummet eller fler halvklasstimmar eller fler speciallärare. Någon har startat Twitter, Facebook och Instagramkonton i hockeystjärnan Joel Lundqvists namn. Nu har Frölunda-spelaren tröttnat och gjort en polisanmälan. Han säger till Frölundas sajt att det här påverkar andra människor och att det har upprepats trots att han försökt att ta bort de kontorna. Mer ishockey. HV71 och Linköping fick en bra start i SHL-slutspelet igår i åttondelsfinalerna. HV slog Leksand med 4-2. Linköping vann med 4-0 mot Modo. LHCs Mattias Sjögren. Vi får en bra start och tidigt ledningsmål och hela den perioden har vi massor med chanser och vi har ett bra driv. Det känns som att vi fick tag i matchen direkt. Så vi fick lite bra självtron i hela laget, så att det är framförallt första perioden som ger oss den här starten och det här drivet vi hade hela matchen. Fler sportnyheter på Radiosportens sajt. Nu om den uppmärksammade kalkbrytningen i Ojnareskogen på Gotland. En grupp människor står och skriker skam som man hör i bakgrunden. Ja, så det lät under protesterna mot företaget Nordkalks brytning som vissa tycker skadar naturen i Bunge. Idag börjar miljöprövningen av Nordkalks kalkbrytning. Ärendet ska tas om på nytt. Johan Öberg är advokat för markägare som är emot den här kalkbrytningen. Nu är det så att säga hela målet som prövas igen. Den här instansen, miljödomstolen som hette tidigare, mark- och miljödomstolen, har ju dömt till vår fördel 2 gånger tidigare. Nordkalks advokat Mikael Lundholm, han säger att företaget kan leva upp till kraven på att naturområden inte ska skadas. Ja, det är definitivt vår uppfattning att vi kan visa det och att vi har visat det även tidigare. Så att säga. Och idag när fallet ska tas upp så väntas det bli manifestationer i bland annat Visby, Stockholm och Göteborg. Idag ger ett högtryck torrt och mest soligt väder i södra Sverige. Norrlandskusten får först lite sol, men under dagen så tätnar molnen och hela Norrland får mest mulet väder. Mellan 5 och 10 grader i söder och i norr omkring 5 grader, men i fjällen 0 till minus 5. Det var Petra Nyheter klockan 7. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.